Hallå allihopa och välkommen tillbaka till mera Let's Play Kirby's Nightmare in Dreamland. Och detta är det tredje avsnittet, tror jag. Vi ska köra boss nu. Och vi möter typ en målare. Vi ska bara suga in det som han ritar och sen ska vi typ skjuta honom om inte han var så högt uppe. Vi får nog kanske vänta här nere på honom då. Boop. Nej, och visst, hoppa inte ner här. Nu kommer han. Nej, det är han inte heller. Får vi hålla oss här nere. Den här bossen är egentligen inte så svår. Det är mer att han kan vara väldigt irriterande som han håller sig liksom både uppe och ner och då. Hit med paraplyet. Boop! Flyger över. Samma här. Så. Och sen där då. Skulle vara om... Så vi kan hålla oss här upp, eller här nere menar jag. Så vänta. Skulle vara om man har flygit upp och tagit alla grejerna som har skjutit ut, men... Whoop! Det räknar inte med. Okej. Okay. Vänta på nästa grej han ritar där. Bomb. Trodde jag skulle hinna med att skjuta honom då. Det var dumt gjort. Kan vi ta den? Vänta lite för sen. Vi kan inte ta hans grej, va? Det var lite dumt gjort. Den här ska vi ta i alla fall. Så. Två träffar på oss till. Okej, okay, nej. En träff till tror jag. Vänta, en Kirby. Whoop, whoop, whoop. Okej, vi klarar det. Jag tror inte jag skulle klara det ett tag, men... Där klarade vi denna vän. Det var andra vän, tror jag. Jag blir så hemskt mycket om ursäkt förresten att det inte kom något avsnitt igår. Jag skrev på Twitter ju eftersom att det inte kom något klipp i fredags. Så tänkte jag att jag skulle lägga ut det till söndags. Men igår var en sån här dag liksom då typ allt var skit. Men, inte allt var skit men smart just. Nej men er som typ känner mig vet att jag kanske inte har mått så bra den senaste tiden. Mycket liksom så här, vad vill man göra med framtiden och sitt liv och så här. Och det har inte jag mått så här jättebra av själva den tanken att stressa och sådana grejer just nu. Men ja, det var en sån dag i alla fall i söndags och då mådde jag inte bra och då ville jag inte liksom spela in och låta helt emo. Om ni förstår vad jag menar. Så att jag tänkte vi tar det idag istället. Och varför jag inte kunde lägga upp någon video i fredags, men sluta hoppa och skaka på dig, kasta ut dina noter. Varför jag inte kunde lägga ut en video i fredags var för att jag var iväg. Jag var i Kalmar faktiskt med familjen och ja, kollade affärer och sånt där. Köpte faktiskt Mega Man 3 på Nintendo. På Game. På deras gameaffär. Typ 250 spänn eller någonting kostade. Sen köpte jag Mario & Luigi Dream Team Bros på 3DS, det nya spelet. För typ 349 eller någonting. Än så länge det jag har spelat har det verkar faktiskt ganska bra. Jag har ju inte spelat något av de spelen sedan Superstar Saga egentligen. Jag är inte egentligen så här jättemycket för RPG där man typ inte kan dodga några attacker alls, men detta är faktiskt ett sånt spel som man kan dodga attacker och det är ganska nice. Man kan liksom, svårt att förklara, men det är, ja, jag vet inte. Det är ett bra spel i alla fall. Jag kan rekommendera det till er som har skaffat 3DS eller har 3DS eller 2DS, men jag rekommenderar inte 2DS, för det ser inte snyggt ut. Lite onödig om man kan, om man frågar mig. Ska vi se, nu är vi på andra banan här. Det där var dumt gjort egentligen kanske, men... Brådskan som jag alltid har. Men, ska du... Din... Kan jag få
din lilla fluga, eller din lilla fluga, men... Kan flyga igenom här? Ja, det kunde vi. Den vill vi jättegärna ha. Så. Så vi kan flyga bara rakt igenom här. Vattenflaskan behöver vi inte för att vi har en fullt liv, så att... Skit i det. Hopp. Ja, vad har mer hänt egentligen? GameX var ju nu i helgen, nej, lovet var det, slutet på lovet. Tyvärr kunde jag inte komma dit då, eftersom det är en bra bit egentligen mellan Stockholm och Blekinge, så att, och jag som inte har körkort än heller, eller jättebra ekonomi för att kunna åka tåg upp dit, så tyvärr alltså, så kunde jag inte närvaro. Det var ju en del folk som skulle dit, i alla fall folk som jag brukar umgås med på Skype och så. Dessvärre hörde jag någonting om att Nintendo inte var där. Det är lite synd faktiskt. Jag hade ju gärna sett att Nintendo var där. Ja, skit i det. Ska vi se. Egentligen skulle vi flytta upp innan de där. Ja, som ni kanske märkte här så blev det ett litet misstag, eller det var inte mitt misstag egentligen, men mitt inspelningsprogram XSplit vill inte spela in mer ljud, och jag vet kanske lösningen på det hela. Jag hade höjt upp min VBV bitrate lite för högt. Jag skulle egentligen satt den på 0, men jag hade ju testat en sak och satt den på 6000. Vilket är lite väl högt. Så tyvärr så slutade ljudet, både min röst och spelljudet, eftersom allting spelades in i en och samma fil, la av. Så det fick bli så här, tyvärr. Ja, men det löser sig nu, tror jag, till nästa avsnitt då. Ska se vad vi kan prata om så länge. Vi kan prata om det som hände i spelet. Ska se om jag kan sänka ljudet lite bara på min mic. Så kanske. Jag tyckte det såg ut som att det rörde sig lite för högt på den där mätaren. Bättre att det är lågt, så kan man höja sen. Så. Ja. Vi körde förbi där, den här banan ganska enkelt egentligen. Vi fick tyvärr bara en tvåa här. Jag måste bli bättre på de här bonusbanorna. Eller bonusspelen, rättare sagt. Vi tog tredje banan också. Vilket var den näst sista banan vi tog för klippet. Har lite svårt för att komma ner i trapporna. Så, nej, jag är jättebesviken verkligen att det blev så här, att den inte ville spela in ljudet mer. Men... som sagt, som jag sa innan, så ska det lösa sig. Så det känns lite weird att det kanske är gameplay i bakgrunden och sen så snackar om en helt annan sak. Om jag nu snackar om det. Ja, vad ska vi snacka om? Jag vet inte vad vi ska snacka om egentligen. Det har ju varit Halloween. Men det har inte varit... Alltså, Halloween... Man märker typ ingenting egentligen av Halloween i Sverige. Det är typ... jämfört med USA som firade som... Alltså, de ser på Halloween lika stort som nästan vi ser på julen nästan. Det gör inte Sverige alls. Jag menar, förut, för kanske typ 10 år sedan någonting... Då var det vanligt att typ kids klädde ut sig och stuff liksom. Men sånt ser jag inte längre. Så jag undrar vad det beror på. Jag antar att gamla människor skulle väl skylla på datorn som vanligt. Nej, men nej, nu var jag taskig. Förlåt om det är några äldre människor som kollar. Varför skulle de kolla på mina videos egentligen? Det är absurt. Ja. Jag vet inte hur jag tänker egentligen. Jag tog extra livet där i alla fall, som ni ser. Och så tog jag den här tomaten också, som ger mig lite mer liv.
sen blev vi färdiga där. Jag tror vi blev färdiga med banan också. Så att, eller med det här klippet. Så, men som sagt, jag tror att jag har löst problemet. Jag ska kolla upp lite testinspelningar och sånt där till nästa gång. Men ja, annars så får ni ha det jättebra. Så syns vi nästa gång av Let's Play Kirby's Nightmare in Dreamland. Ha det bra. Hej då.